Ja, men många tävlingar i min karriär och många mästerskap. Mm. Jag har aldrig haft S-körkort i Andrismo. Exakt. Tack. Välkomna till del 2 av vlogg på Mantorp Park. Idag gör vi någonting knäppt, stoppar ner telefonen i brallan, spelar lite dataspel i 200 km i timmen. Och det är såklart lite roliga grejer. Glöm inte att dra en like, det är ju så sjukt många som har tyckt videorna är bra. Och det hoppas jag att det ska fortsätta. Och glöm inte att kolla in Simons länkar i beskrivningen. Ni kan dra en follow på han om ni gillar bilar och motorer till exempel. Nu drar vi igång med videon. Nu, kolla, han är iväg nu och ska boxera. Och så händer en grej här med någon bil. Du är så jävla drag. Men jag vill ha lite drag, jag vill ha lite juice. Så lägg på lite svartvitt och så här. Welcome to Drama Alert on the Mantorps. Jävla vinkel. Okej, okay. Hörde jag att han körde om banan. Vem? Kuken. Det är gul flagga. Det är precis, man, det är paus. Så ja, det här är ju ganska kul, att precis innan vi skulle gå in i bilen, då sa Simon till mig, du tömmer alla fickor och så lägger du dem i ryggsäcken som jag har där borta. Det gjorde jag, trodde jag. Jag tömde mina nycklar, min busch, lade busch som nu inte alla vet vad det betyder. Det är plånbok då för alla konstiga. Och så tog jag det och så hade jag kvar det här, som du kanske ser vad det är. Min telefon och kört med den. Tre varv i, ja, tre, fyra kanske det var till och med. Och kommer tillbaka och börjar fundera. Vad fan, just det, jag ska kolla, ta någon cool Insta-story. Vars är min jävla telefon? Så jag har aldrig haft så mycket ångest när jag gick igenom väskan flera tusentals gånger. Och kommer till bilen efter att ha kollat den en gång. Och att den sitter här. Alltså du måste visa, den satt verkligen alltså, längst in. Här liksom... Fan var det? Det var precis där, det var inte så det var liksom här någonstans, ja, jag fattade inte riktigt. Pit of doom alltså. Ja, det var liksom, jag bara såhär, den hade ju lika gärna kunnat iväg. Det är tur att man inte har en sån dyr telefon. Det är inte ett skärm eller en glas. Jag sa. Ja, det var det exakt han sa, att den skulle flyga iväg. Så jävla nojig i en ny bil här alltså. Det är engelsk tillverkat. Då håller jag det sen. Nej, det tar sig från fabrik. Fick du det? Fick du det? Fick du maskinen? Ja, ja. Vi behöver inte, vi klipper det så att allting kommer kännas skärmigt och roligt. Ja. Man kan säga vad som helst. Nej, men jag gillar sugasnopp. Och så skrattar ni bara. Där har ni det. Där har vi intro, eller hur? Vad är det här? Det låter mer som ett poddstjärnanamn. Ja, exakt. Jag känner det är mikromuff här. Glöm inte att donera så kanske ni kan se min live privata show. Jag får höja en buckla. Och det får du bara när du börjat SM. Alltså... Det här är ju en riktig... Kolla, man ser sig själv i spegelbilden också. Alltså jag ser min framtid där. Liksom. Och så luktar jag däckligt inuti också, för jag luktar champagne. Mm. Det kan vara så att den är uppfärdad när den har låtit upp. Men... Hörde du bra ljud det var där alltså? Låt proffstejman ta över här, hoppa ut. Tobias! Här tar du då. Tobias, du, på riktigt. Du får gå hem, Tobias. Morris, om du når du switches for det, alltså du får behålla det. Du får fan behålla det om du tar det. Jag kollar hur lätt jag håller det. Jag håller det knappt alltså. På riktigt. Åh, jävlar. Toit. Alltså jag skojar inte när typ min pung har nu virat sig runt iPhonen. Okej, det här kanske låter lite konstigt om man tar det ur sin kontext här nu, som jag faktiskt gjorde med mening. Jag har telefonen i brallan för att kunna internetdela till switchet så jag kan spela Fortnite i farten. Och det är ju det enda säkra stället, är ju kallingarna. Eller hur? Okej, jag fick till det. Okej, okay, det här är ju... Superplätt. Alltså, jag tror inte ni fattar att det här är ju fan skitont. Eftersom att det går så jävla fort. Så finns det risk att saker liksom flyger iväg. Jag körde ju med min telefon, den hade av någonstans att klistras på väggen. Men nu har jag... Där kan jag få min switch. Är den här i skattebets? Är den... Ja, det är kommer du ihåg? Ta den då! Jag har den här! Det är bara Är jag klar? Okej, jag ska alltså lira Fortnite i 200 km i timmen. Är planen. Alltså det är ett sjukt. Just det, den också. Nej, den är min. Ja, okej, okay, tack. Vi har bara en kvart kvar. Det är lugnt, det är lugnt. Det är 15 över det, alltså. Det är ju, det är innan man mycket dank memes på vägen, vet du. Alltså,
Jag är inte så bra på switchet, det är det alltså. It's so beautiful, mannen. This is Fortnite in 210 kilometers on my Nintendo Switch that I probably, hopefully, will have when we come back. Matchmaking, baby. How did it go, dude? How many kids you got? Zero. Seriously? Yeah. You mean 15? I got 15. Two Victor Reals. I just gotta get the phone out of my underwear. Don't film this, dude. Jag droppade typ i mitten i Dusty Diva eller vad det heter. Alltså, jag såg typ ingenting. 180 meter i timmen. Alltså det är såhär, det blänkte liksom för mycket för att se. Men det vart ju sjukt bra alltså. Har jag värsta blodfläckarna nu på min tröja då? Jag klarar mig. Så jag kolla. Alltså det där fingret. Det är som i Black Swan. Ja. Vad är det för dag nu? Nu är vi klara färdiga för alltså, nu... alltså. Det är väl så att vi fick typ bensinstopp i slutet också. Nej, vad då? Nej, vi har ju kört slut all bensin. På riktigt? Ja. Men vad hände när du kände det? Du märkte bara... Nej, bilen den bara... Low fuel. Alltså. På riktigt? Ja. Nej, fy fan. Det var därför vi körde sakta in. Där, jag satt där och så bara... När man inte tittar upp och inte ser kurvorna så bara... Åh, du... Bara känna alla krafter alltså. Nej, jag är helt... Alltså, jag är mörbult. Så här chans får man bara en gång i livet. Nu är öppen. Ja, det är öppet va? Okej, jag är helt slut. Alltså, lirade Fortnite i 200 km i timmen. Det gick inte så bra överhuvudtaget, men nu har vi gjort det i alla fall. Och dessutom så har vi åkt med. Vi har hängt med L22. Nu ska vi sticka hem. Tyckte ni om vloggen? Dra en like. Tyckte ni att den var bra? Skriv en kommentar. Och tyckte ni att den var dålig? Dra. Ha det så bra. Ses vi snart.